Varför ska vi sluta fred? Vi har väl aldrig varit ovänner? En särlig person är jag. Men vem är inte det? Ack, vredga sig, Aleko. När jag är ensam med någon, då går allting bra. Då är jag som folk. Men när jag är i en grupp, då blir jag så blyg, så dyster. Och jag säger bara massa strunt. Men ändå så är jag ärligare och anständigare än många, många andra. Och det kan jag lova er. Skål. Jag har ingenting emot baron. Det är bara det att jag har Lermontovs temperament. Jag liknar till och med Lermontov, påstår man. Vilket då? Det finns två universitet i Moskva. Jag säger att det finns två. Det finns två universitet i Moskva. Nej, det finns två! Det finns det gamla och det finns det nya. Men om ni stör er på vad jag säger, om ni inte vill lyssna på vad jag säger, då kan jag vara tyst. Jag kan gå ut i ett annat rum om det ska vara så. Tomt. Var är alla? Konstigt. Så ni är ensam? Ja, jag erkänner att jag betedde mig obehärskat och otacksfullt förut. Men ni är inte som de andra. Ni är ren. Ni är ren och ni är nobel och ni ser världen som den egentligen är. Jag tror nog att ni är den enda personen som kan förstå mig. Men jag älskar er. Jag älskar er djupt och jag älskar er oändligt. Jag kan inte leva utan er. Era ögon. Era vackra, lysande ögon. Jag har aldrig sett en kvinna med såna ögon förut. Det är första gången jag erkänner min kärlek för er och det känns inte som jag står på jorden längre. Det känns som att jag står på en annan planet. Det gör detsamma. Kärlek låter inte tvingas. Men att någon rival blir lycklig, det kommer jag inte tillåta. Jag svär på allting jag håller heligt att jag tänker dräpa varenda rival. Jag tänker döda varenda rival. Åh, min underbara. Det gör väl detsamma? Aj, ja.